Ja, denna veckan har faktiskt hänt jättemycket bara på några dagar faktiskt. Jag ska redovisa lite här. Igår var jag Ebba som var på turné i Skaraborg och Ebba som går som en raket. Förtroendet är i topp. Det var väldigt mycket folk här på eh, mötena i Skaraborg faktiskt. Det var fullt på alla ställen. Eh, och jag är stolt alltså eh, över detta. Jag ställde ju en del frågor till henne. Vi, vi hade en sån frågestund där i Skövde. Men det viktigaste budskapet med det dels så var det ju glädjande naturligtvis att meddela att de hade 9,5 i senaste mätningen också på opinion. Hon visade igår prov på detta. Jag ställde rätt så tuffa frågor. Jag frågade vem ska ta hand om alla barn från Afghanistan som man bara lämnar vind för våg i Sverige? Som de enda som bryr sig om dem, där är de kriminella. Det här är inte klokt alltså. Det händer varenda dag. Och nu har jag en fråga till här till Karlstadborna. Vad hände i Karlstad igår? Kan ni meddela mig det så vore det intressant? Det var ytterligare ett. Och Jakobsberg, det har varit tre incidenter på kort tid här nu. Alltså det här får ju inte fortsätta. Ni måste ju hitta, och det sa ju hon också, det här måste göras någonting åt. Och tas på allvar. Men bara för att politiker har kört igenom det här med 9000 eller 8000 afghanska pojkar. Så det är det ingen som bryr sig. Migrationsverket suntar i dem, kommunerna struntar i dem, alla suntar i dem. Men man ska kunna stå och säga att vi har varit väldigt snälla. Däremot en familj från Kazakstan som har allt i Sverige. Det barnet kan svenska och har i Sverige, där familjen båda jobbar och klarar sig. De ska man utvisa. Alltså det får inte gå till så här i Sverige Det är upp och nervända världen. Vi behöver all arbetskraft för de som vill jobba. Men däremot såna här imaner som var i Gävle som hotade Hota journalisterna där. Äntligen att journalisterna börjar reagera nu. Man fick hot ifrån kyrkan för att man granskar dem. Det är nämligen en friskola också kopplat till den här kyrkan. Det, alltså det är fanatism de håller på att sprida ut i Sverige. De ska utvisas, definitivt. Och alla sådana här skolor och sånt ska stängas ner. Vi får sluta med religion och politik, det, håller, det går inte. En annan sak som Ebba sa igår, och det var det bästa hon har sagt det var att sluta hata, börja prata. Det vill säga att Vi får inte hålla på så här som de gör ifrån politiska partier OCH media. Att bara hata, samtidigt som man säger att man ska, man ska värdera alla lika. Det är inte sant! Alltså. De själva beter sig inte så. Det hon sa igår var så bra, för att hon inget emot någon Varken Vänsterpartiet eller SD, utan kan prata med alla och det är enda lösningen faktiskt. Så kör vidare med det här. Sluta hata, börja prata. Eh, det är ju absurt att man kan bilda en regering på grund av att man hatar någon istället För att bilda en regering för att man vill förändra. Det är ju sanslöst. Igen. Ja, vad har hänt mer? Vi ska se här på listan eh, om det är något politiskt som har hänt. Jakobsberg sa jag. Tillberga har vi fått in mängder av grejer ifrån. Där har man verkligen ställt upp och berättat sanningen om de afghanska barnen och de grupperna som finns kring dem. Jo, en annan grej som är parallell till mig, det är att Lilbafs värde i Järvsö har de inte förstått. Nu har man sagt på avtalet med den utställningen som finns som är grunden för mycket av att man pratar om Järvsö och jag förstår inte den kaféägaren som tog över efter lill här att han vill göra det här överhuvudtaget. Och kommunen borde i alla fall förstå att det är viktigt att ha kvar det här museet som det finns. Jag själv har ju byggt en hel vägg och jag tänkte visa den faktiskt här vad jag har gjort för att förära vår största, äh, gemitligaste artist i Sverige. Äh, en av de mest folkkära vi har haft. Och som verkligen kunde leva upp till det också. Det är väldigt få som kan det, nämligen. Men att kommunen skulle släppa lill det förstår inte jag. I så fall så vill jag ta över alltihopa och göra det som jag fick göra med min egen verksamhet. Flytta ifrån Skara för ingen ville ha det. Ingen ville berätta vår historia i Skara. Det är så roligt nu när vi har fått ett tv-program och spelade in här, ett dokumentär som kommer framöver här nu. Och där vi berättar hela vår historia. Som vi har fått flytta till Vänersborg. Visserligen hade jag en del artister från Vänersborg och Trollhättan. Så det är ju inte helt fel, men den stora verksamheten hade vi i Skara. Och det blev jag bortkörd helt och hållet. Precis som man håller på med lill nu. Det är inte klokt. Hur politiker och folk som finns i kommunen inte förstår värdet av detta. Man är inte tacksamma överhuvudtaget. Jag, jag tycker det är bedrövligt. Ja, jag tycker det är skönt också. Det som sades i riksdagen mellan löv och och eh, Bors eh, Det enda de var fokuserade på, alla partier, det var att debattera med ST Inget annat höll de på med. Jag menar, ser de inte hur, hur, hur det fungerar? Att det är rent hat hela tiden. Man ska sätta dit dem hela tiden. Och då var ju löv där och hacka på att inte eh, KD hade ställt frågor till... Till... Eh, Åkesson. Och då svarar hon ju fantastiskt bra sen, här när hon sa till henne att... Ja, mycket kan anklaga Åkesson för, men man kan inte anklaga honom för att rösta för en socialdemokratisk regering istället för en borgerlig. Och det tog nog ganska hårt, tror jag, på henne. Hon fattade att hon är helt fel ute när hon håller på och använder de här argumenten fortfarande. Det är pinsamt. Vill jag. Det lyser! Hat i ögonen på både hon och folkpartisten. Det är inte klokt. Samma människor som säger att de är liberala värderingar. Liberal betyder att man ska ta hänsyn till alla. När de inte ens vet vad det innebär, vad de pratar om. Jag säger så här när vi diskuterar budget och så vidare och Sjöström kommer in, eller Sjöstedt eller Sjökvist vad fan han heter. Vänsterpartisten där. Eh, han som vill ha en lösning och som hyllade Venezuela Väldigt tidigt och sa det här är fantastiskt. Nu blir man av med allt det här amerikanska. Och allt det här som ställer till och Man har lyckats på 5-6 år kört landet i ruiner, ett rikt oljeland. 1,9 miljoner har lämnat landet för de inte kan bo kvar. Det hyllar han. Jag skulle vilja veta från Vänsterpartiet, har ni något exempel på överhuvudtaget. Någonting som fungerar med socialistiskt styrelse. Diktatur och eh, socialism, det hör ihop. De använder det ena för att nå makten och sen är det diktatur som gäller rakt av. Och så är det hela tiden. Det är så i Ryssland, det är så i alla de länderna. Man påstår att man företräder folket och använder folkets röster för sin egen maktutövning. Det är sjukt helt enkelt att prata i de här formerna. Och vi ser landstinget, vi tog upp det också igår. Jag frågade Ebba, var tydligare med att lägga ner landstinget. Landstinget klarar inte av sitt uppdrag överhuvudtaget. Det enda de klarar av det är att betala ut löner till sina egna politiker. Istället för att ge dem pengarna till sjuksköterskor som man gjorde i Norge. Men när landstinget misslyckas, ja då tar man in bemanningsföretag. Så de får ta hand om det till dyra pengar istället. Det är absurt. Sen betalar man inte för de som blir sjuka. De som behöver stöd. En tjej som har fått vaccin, som är fel. Och plötsligt behöver motmedicin på detta. Kostar tusen kronor en dag. Nej, hon får inte hjälp. Fast hon har blivit uppmanad att ta de här sprutorna för vaccinet för, för förkylningstiderna som var för ett par år sedan. Det är inte klokt alltså. Sägen som bröt nacken, som fick åka till Barcelona, Portugal. Hon eh, får ingen hjälp. Nej, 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 det kan vi inte betala. Alltså de har då plötsligt inga pengar till någonting till de som verkligen behöver. Alltså jag, alltså jag, det är så fruktansvärt stora problem i Sverige just nu så det är inte klokt. Arbetsförmedlingen fick vi varsla, vid det visste vi om. De, det behövs ingen arbetsförmedling, för det är ingen normal person som går genom arbetsförmedlingen. Det är bara de som behöver hjälp och då kan man kalla det något helt annat. Förmedla arbete, riktigt arbete, har aldrig gått via Arbetsförmedlingen. Utan det är de här tillfälliga jobben och de här för att gömma undan dem i statistiken och så vidare, de ägnar åt istället. De behövs, en del av Arbetsförmedlingen behövs. För att lossa personer som har svårt att komma in på arbetsmarknaden. Och hjälpa dem igång och så vidare. Men de skapar ingen sysselsättning. Och det har ingen som helst betydelse om de läggs ner. För det kommer inte märka. Den som behöver personal, jag själv till exempel, behöver personal. Då annonserar jag. Och tar på andra vägar. Eller personliga kontakter naturligtvis. Det händer mycket varje dag. I, i, idag ska jag till exempel se Jessica Andersson skov. Premiär i Göteborg, så blir spännande. Jag var vara en utav dem jag plockade till Fame Factory och hjälpte igång i livet. Och gav henne en massa hitlåtar och hon är faktiskt tacksam. Det är inte alla artister som är det. Men som sagt var, Karlstad vill jag veta vad som händer nu. Det var ytterligare bråk här nu alltså. Vi måste kartlägga det och få ett stopp på det här alltså. Det går, och håller inte.